Anders Gärdeborn tröttnar aldrig på argumentet att båda sidor har tillgång till samma data men tolkar det på olika sätt. Eftersom skapelsetro är ett fastlåst antagande om hur saker och ting ligger till anser Gärdeborn att vetenskap är detsamma. Ett antagande som inte får prövas. Den som har minimal vetenskaplig träning vet att Gärdeborn har fel, men det är inte precis de med god kunskapsbas som är målgruppen för Anders Gärdeborns trams. Dessa två antaganden är. Katastrofism, en ung jord som ser ut som den gör efter en översvämning baserat på antagandet att gamla testamentet är ett korrekt historiskt dokument. Uniformism, föreställningen att nutida geologiska processer säger någonting om dåtiden. Problemet är att evidens för jordens ålder inte stannar vid geologi. Läran om jordskorpan. Anders Gärdeborn vet det här, men han är inte här för att utbilda, han är här på uppdrag av Gud. Han säger glasögon om de här två synsätten. Så här förklarar Gärdeborn katastrofism, snabbt bildande av sediment under syndafloden. Gamla testamentet svart på vitt. Så här förklarar Gärdeborn uniformism, extrapolering av nutida processer bakåt i tiden. Alltså kommer man till slutsatsen att jorden är gammal. Bevisen för att jorden är gammal är så många att det här är ganska enkelt att bemöta. Vi kan till exempel se ljus som färdats i miljarder år till den plats vi befinner oss nu, vilket tyder på att hela universum är miljarder år gammalt. Vår kunskap om hur atomer fungerar låter oss inte bara bygga atomur eller kärnkraftverk, utan också räkna ut hur gammal en berggrund är med radiometrisk datering. Men mer än något annat visar det här att motståndslaget, kreationisterna, inte bara har problem med evolutionsteorin utan med vetenskap överlag.